Hej och välkomna till en ny TV med mig, Tristan. Och idag ska vi gå igenom någonting speciellt. Inte någonting helt vanligt, utan vi ska gå igenom mitt första ligg. Grejen är så här, beroende på hur man ser på detta så kan det ses på olika sätt beroende på vem man pratar med. Till exempel när jag hade snipp och snappsnack med min lärare en gång, så sa hon: ni förlorar inte oskulden här nere, utan ni förlorar oskulden här uppe. Så när ni vill förlora oskulden, så har ni förlorat oskulden. Jag tänker efter, alltså varför the fuck that. Liksom, du kan inte förlora oskulden här uppe, liksom, det är inte riktigt någon som knullar ditt huvud. Men det var så hon sa i alla fall. Mitt första sammanlag, det hände på grund av Badoo. Ni vet vad Badoo är, så är det typ, tänk er föregångaren till Tinder. Alltså Badoo var det alla hade då. Liksom, man sökte vänner, man kanske sökte sex, man kanske sökte en partner. Du kunde söka allt möjligt på den här sidan. Och där råkade jag matcha med den här snyggingen, som verkar vara wow. 14-åriga Fredrik bara wow. För att det var egentligen 18-årsgräns, men så jag stod att jag var 18, men liksom jag var 14 och det bara han var så snygg. Och sen så fanns det så här att man kunde ha privata bilder som man var tvungen att be om tillstånd för. Och, liksom där, och då fick jag tillstånd för, så man bara alltså han var perfekt. Alltså han var perfekt på alla håll och kanter. Nu är det inte grepp egentligen som var inte så jättesnygg, men liksom just då jag bara men vi valde att träffas, vi träffades hos honom och jag gjorde det stora misstaget. Han bara, ska vi ses på en film? Och jag, lilla jag, bara, ja, självklart. Jag tänkte inte så mycket mer på det, jag tänkte bara, en liten film kan man väl se på, vad gör det om 100 år? Sen så valde vi se på Hunger Games, vi låg där i hans soffa, tror jag det var. Och sen så började han bara, ja men jag har en lång jobb, då. Skulle du vilja ge mig en massage? Jag bara, okej. Sen kommer lilla såhär jättesvaga Fredrik bara Sen frågar han om jag vill ha massage, men jag bara nej, ain't gonna happen. Men det ena ledde till det andra, jag vägrade typ ta med mig kläder, för jag bara nej, inte naken. Men sen började vi hångla, sen så började vi suga av varandra, sen liksom det var penis här överallt, men var ju redan 100 år. Sen så var det så mycket mer med det här, och sen så träffades jag den här killen några gånger. Och ja, vi har varit närmare. Men vi låg aldrig, eftersom att hans penis var det största. Alltså det var gigantisk, alltså okej, jag ser ju det, men större nu. Men liksom då var det verkligen det BAM! Mest biggest finger jag har varit med om i mitt liv. Och jag kom där och bara men han var så gullig hela tiden, liksom. Han bara, ja men om det gör ont, liksom avslutar vi. Jag bara, ja tack. Men det var så det började i alla fall. Och sen så finns det den här appen som heter Grindr. Och där började jag skriva med någon och som jag låg med. Fast han hade mycket mindre penis, så jag lyckades ligga med den. Men sen fick jag reda på att det var till, eller min första så här half-grejs bästa vän, som även då var min crush. Och liksom jag crushade sönder på den här första personen jag träffade, liksom, det var min, alltså liksom jag drömde om och jag tänkte på honom. Så jag såg ett liv framför mig med honom. Jag bara, vi kommer gifta oss, vi kommer skaffa barn, vi kommer ha villa, vi kommer ha hund, vi kommer ha bil, vi kommer ha allt. Här kom Fredrik. Jag var lite jag var lite crazy när jag var yngre. Och då kan jag förstå att den första inte ville träffa mig mer, eftersom att jag bara har ju kommit där och legat med hans bästa vän. Men sen efter mycket om och men så började den här första dejta mitt ex. Så jag bara, what the fuck håller du på med? Men sen började jag ligga med min första. Jag lyckades ligga en gång. Vi försökte typ 10 gånger, men liksom hans mega penis lyckades komma in i mig. Den bara, och jag bara, det här var ju inte så nice. Liksom då hade jag börjat tycka att han fortfarande var snygg, men liksom hans snygghet hade dalat, liksom att det var ändå min första crush, det var min första kiss, det var min första hånger, det var min första alla, alltså liksom, det var min första touch, alltså det var min första allt, det var första av allt som kom där, det bara men ja, så att det var min första half-grej. Det här var fett oklar video, men ja, det här var i alla fall mitt första liv. Puss och kram.